Mitt namn är Elisabeth. Jag är 28 år gammal. Jag bor i Stockholm, men mitt hjärta bor inte hos mig. Varje morgon känns likadan. En lång dag som jag inte har valt. Min mobil ringer om och om igen. Det är min mamma. Hon ringer aldrig för att fråga om jag är lycklig. Hon ringer bara för att påminna mig om hur jag ska leva. Idag skrev hon: Elisabeth, tänk på den stora festen imorgon kväll. Många viktiga personer kommer att vara där. Du måste se perfekt ut. Din pappa vill presentera dig för Daniel igen. Jag stirrade på meddelandet och slöt ögonen. Jag ville skrika. Tyst, viskade jag. Varför låter de mig inte bara andas? Jag hade allt man kan köpa för pengar. Kläder, en stor lägenhet, en bil. Men ingen frågade mig vad jag egentligen ville. Mina föräldrar ägde flera hotell i hela Stockholm. Folk kallade dem framgångsrika. Jag kallade dem främlingar. De trodde att kärlek betyder kontroll. De trodde att makt betyder fred. Men jag hade sett hur ensamma de var. De skrattade aldrig tillsammans. De talade med varandra som affärspartner. Det livet ville jag inte ha. Min mamma sa att Daniel var den perfekta mannen för mig. Han var rik, artig och från en fin familj. Men när jag pratade med honom kände jag mig tom. Han talade bara om sig själv. Om sin nya bil, sin nästa affär, sin nästa resa. En gång sa jag till honom: jag gillar enkla saker. Han log och sa: det glömmer du när du väl har allt. I det ögonblicket gick något sönder i mig. Jag ville inte ha allt. Jag ville bara ha fred. Den natten kunde jag inte sova. Mina föräldrars ord lämnade inte mitt huvud. Du kommer att tacka oss senare. Men tänk om jag aldrig gör det. Tänk om jag förlorar mig själv bara för att behaga dem. Jag satt vid fönstret och såg på stadens ljus. Stockholm kändes levande. Men inom mig var allt dött. Då kom en liten tanke till mig. Den var lite vild, lite galen. Men den tanken fick mig att le för första gången den dagen. Jag viskade: kanske överraskar jag dem den här gången. Nästa morgon såg jag mig i spegeln. Mina ögon såg trötta ut, men det fanns något nytt i dem. Mod. Tyst, sade jag. Jag ska inte leva som en marionett längre. Min hushållerska kom in och sa: frun, din mamma har ringt igen. Jag log. Säg till henne att jag är upptagen. Hon såg chockad ut. Ingen hade någonsin sagt så till min mamma. Hela dagen tänkte jag på min plan. Jag visste inte hur jag skulle klara det. Jag visste bara att jag behövde någon som hjälper mig. Ingen pojkvän. Inte Daniel, någon annan. Någon som inte bryr sig om mitt namn. Inte bryr sig om mina pengar. Jag ville ha någon som ser mig som människa, inte som pris. Jag visste inte var jag skulle hitta en sådan person. Men jag kände något dra mig ut. På kvällen gick jag till parken nära min lägenhet. Jag satte mig på en bänk och tittade på människor. Familjer skrattade tillsammans. Par höll varandra i handen. En svag smärta drog genom mitt hjärta. Får jag någonsin det där? Viskade jag. Då såg jag en man sitta ensam vid fontänen. Hans kläder var gamla, hans händer såg grova ut. Men i hans ansikte fanns ro. En ro jag inte kände hemifrån. Han verkade fridfull, som om världen inte kunde skada honom. Jag vet inte varför, men mina fötter bar mig till honom. Han lyfte blicken. Våra ögon möttes. Mitt hjärta började slå snabbare. Jag kände ingen rädsla, bara nyfikenhet. Ett ögonblick verkade tiden stanna. Han väntade på att jag skulle säga något. Till slut sa jag: ursäkta, jag behöver din hjälp. Han såg förvånad ut. Min hjälp? Jag nickade. Ja, imorgon kväll. Jag behöver dig på en fest. Jag betalar dig. Han rynkade pannan. Du vill att jag kommer till en fest?
Jag nickade igen. Som min pojkvän. Bara för en kväll. Han blinkade förundrat. Sen kom ett litet leende på hans läppar. Du menar allvar, eller? Jag nickade. Ja. Han tittade ner, sedan upp på mig. Varför jag? Jag sa det tyst, för att du inte känner min värld. Han såg länge in i mina ögon. Sedan sa han, okej, om du är säker på att jag klarar det. Jag kunde knappt tro det. Tack, viskade jag. Han log svagt. Jag hoppas du vet vad du gör. Jag sa det vet jag inte, men för första gången vill jag välja mitt eget misstag. Han skrattade lågt. Då ses vi imorgon. Jag nickade. Var hos mig 6:00. Jag ordnar skjuts. Han sade, jag heter Adam. Jag log. Elisabeth. När jag gick hem kändes mitt hjärta konstigt. I åratal hade jag följt varje regel. Men idag hade jag brutit en. Och det kändes bra. Jag såg upp mot himlen över Stockholm och viskade, den här gången lever jag för mig. Jag visste inte att den lilla planen skulle ändra hela mitt liv. På festdagen förberedde jag mig som om jag var kallad till min egen avrättning. Min klänning var en silkeslen mardröm i vit tyg som mamma valt. Jag hatade hur den smet åt mot min kropp som om den hade rätt. Men jag tog på den ändå. Det var min sista hyllning till hennes regler. Prick 6:00 stod Adam nere på gatan. Hans kostym var så gammaldags att den nästan var modern igen. Slipsen satt snett. Jag log när jag såg honom genom fönstret. Han steg in i bilen och jag kände hur mina händer skakade. Hej, sa jag när han satte sig bredvid mig. Han luktade frisk luft och något bittert jag inte kände hemifrån. Hej Elisabeth, svarade han. Vi åkte iväg. Staden gled förbi där ute, ett hav av ljus och rörelse, och i bilen var det tyst som om någon hade tryckt på paus. Adam lade händerna hopflätade på knäna. Ibland tittade han ut genom rutan, men oftast vilade blicken någonstans mellan oss, som om ett osynligt band både förenade och höll oss isär. Jag hade funderat på vad jag skulle säga till honom, hur jag kunde förklara vem han snart skulle träffa och vilka lögner han måste säga. Men när jag såg på honom insåg jag hur lite allt detta rörde honom. Han var den första som inte försökte tjäna på att stå nära mig. Kanske var det bara inbildning, men jag höll fast vid det som vid en livboj. Vill du veta vart vi ska gå? Frågade jag. Adam ryckte på axlarna. Du berättade säkert. Ett hotell. Ett av dem som min familj äger. Mina föräldrar ordnar en fest där. Jag pausade kort. Många människor som har allt men känner inget. Han nickade utan att döma. Och jag ska spela någon där? Min pojkvän. Ordet smakade strävt på tungan. Det blir jobbigt. Är jag rädd? Adam såg på mig den här gången ordentligt. Hans bruna ögon var mörkare än natten utanför. Det gör mig inget, sade han lågt. Och dig, jag teg. Sanningen var, allt detta tog kål på mig. I hotellobbyn mötte oss redan doften av parfym och polerad marmor. Min mamma stod direkt bakom receptionen och granskade Adam från topp till tå. Hennes läppar drogs till ett leende kallt som glas. Elisabeth, älskling. Hennes röst var tränat mjuk. Och det här är... Jag drog in luft och sade Adam Fischer. Han är min pojkvän. Min mamma höjde ett ögonbryn. Adam bugade stelt. Trevligt att träffas, sa han. Hon granskade honom igen, sedan mig. Du har ändrat smak, gumman, sade hon sött. Jag log och svarade inte. I salen trängdes redan gästerna kring buffén. Den bjöd på små snittar och för mycket champagne. Min pappa dök upp som en general, alltid ett huvud längre än de flesta andra. Hans blick var både stolt och misstänksam. Elisabeth. Hans röst var en varning i sammetskostym. Pappa, jag måste presentera någon för dig.
Jag stod envist kvar. Kommer du, Adam? Han nickade och följde mig. Alla blickade på Adam, några nyfikna, andra med det förakt man sparar för främlingar. Jag såg hur hans axlar rätades lite. Min pappa skakade Adams hand så hårt att det nästan såg ut som ett test. Adam gav inte efter. Han log, ett leende där ingen osäkerhet gömde sig. Och vad arbetar du med, herr Fischer? Pappa talade som om han ville plocka isär och sortera Adam. Jag jobbar som trädgårdsmästare, sade Adam lugnt. Några huvuden vändes mot oss. Jag såg ett nästan osynligt ryck gå genom mamma. Intressant. Och hur lärde ni känna varandra? Jag var förberedd, men visste att varje lögn var som en gnista på mattan här inne. När jag sprang i parken, sade jag. Adam kan växter. Ett skratt hördes i bakgrunden, tyst men vasst. Jag kände igen rösten från Daniel som stod 2 steg bakom oss, vänd mot oss. Du överraskar mig, Elisabeth, sade han och lade handen mot hakan som om jag var något helt nytt. Det var meningen, svarade jag och kylan i min röst förvånade även mig. Vi gick längre in i rummet. Jag presenterade Adam för några gamla vänner. De såg på mig som om jag skaffat ett husdjur. Ingen frågade Adam vad han tänkte. De frågade bara var han kom från, som om han var en möbel med papper. Han svarade på allt, lugnt, tydligt, ibland med ironi som bara jag hörde. Jag märkte hur hans hand ibland nuddade min armbåge som för att säga att jag inte var ensam. Senare, efter 3 glas champagne, stod vi vid rummets kant. Adam lutade sig mot mig och viskade: Vad vill de av dig? Jag visste genast vem han menade. Mina föräldrar, hela sällskapet, rösten som uppfostrat mig. Att jag passar in. Att jag är perfekt och att jag gör dem stolta men inte på mitt sätt. Adam nickade förstående. Ser du dig själv där inne? Han pekade på gästerna. Han pekade på det gyllene ljuset som föll från taket. På bruset av röster som sa samma sak i olika färger. Jag skakade på huvudet. Aldrig. Vi stod tysta länge. Jag tittade på människorna runt oss. Hur de skrattade. Deras ansikten nästan lika. Deras gester upprepade som i ett dåligt teaterstycke. Jag hade sett dem så ofta att jag trodde jag snart skulle bli en av dem. Adams blick stannade på mig. Vet du att du är nog, även utan allt det här? Hans ord var så tysta att jag knappt hörde dem. Jag svalde. Det var första gången någon ens tänkte säga det till mig. Jag blundade och önskade i en sekund att tiden skulle stanna. Att ingen skulle skilja oss, ingen ta mig tillbaka. Jag hade glömt hur hopp känns. Och samtidigt skrämde det mig. Jag visste att hopp bara är ett annat ord för smärta i min familj. Adam och jag lämnade festen tidigare än planerat. Jag hade inte sagt något. Jag tog bara hans hand utan att tänka. Vi gick bara därifrån. Luften ute var bitande kall, men den kändes ren. Som om något tvättade mig första gången. Vi gick tysta bredvid varandra. På Drottninggatan lyste skyltfönstren, men jag såg dem knappt. Först när vi stod vid Mälarens kant stannade Adam. Vattnet var svart och stilla. Stadens ljus speglades som ett krossat guldband. Vill du verkligen gå tillbaka? Frågade han plötsligt. Jag visste inte vad jag skulle säga. Sanningen var, jag visste inte. Jag ville aldrig tillbaka. Men jag hade ingen plan för livet utanför min glasbur. Jag var tränad att gömma sådant. Svagheter skulle döljas. Känslor skulle packas in tills de kvävdes. Jag vet inte hur man gör, erkände jag. Adam stack händerna i fickorna.
Inte jag heller. Han log snett, men jag vet hur det är att känna sig främmande. Ofta räcker det. Han frågade inte efter pengar. Han krävde ingen förklaring. Vi stod bara där. Länge hörde jag bara hans andning och stadens svaga sus. Jag tänkte på min barndom. På barnrummet med vit tapet som mamma valt. På eftermiddagar då jag satt tyst i soffan. Hon satt i telefonmöten. På fester där jag drack champagne ur vattenglas. Det skulle se äkta ut. Och nu var jag fortfarande flickan som hörde till utan att passa in. Du är annorlunda än de andra, sa Adam plötsligt. Kanske passar du ingenstans. Kanske är det okej. Jag skrattade. Det var första gången jag skrattade ärligt. Jag brydde mig inte om hur det lät. Vi stod kvar vid vattnet en stund. Sen följde Adam mig hem. Vi sa hej då vid dörren och han kysste mig inte. Han höll bara min hand som om han inte vågade släppa bandet. I hissen upp var jag ensam. Jag väntade på att ångern skulle komma, att jag skulle ringa mina föräldrar och säga förlåt, att jag skulle backa och vara lydig igen. Men inget kom. Jag kände mig normal. Kanske till och med lättad. Som om jag för första gången på år bara fick finnas. På natten kunde jag inte sova. Istället satt jag vid köksbordet och drack ljummet te. Jag lyssnade på musik jag förr smyglyssnade på i hörlurar. Musik som mamma skulle ha kallat oljud. Jag skrattade tyst för mig själv. Varje ton väckte något i mig som jag länge tryckt ner. Jag skrev ett sms till Adam. Tack för att du följde med. Hans svar kom direkt. Det var nästan absurt hur snabbt. Gärna, behöver du någon igen? Säg till. Eller även om du inte behöver någon. Jag läste raderna om och om igen. Sedan skrev jag. Ska vi ses imorgon? Utan kostym, utan roll. Jag skickade meddelandet och blev rädd för mig själv en sekund. Vem var jag som plötsligt ville något? Som bad någon om något? Adam svarade. Ja. Säg bara till. Jag har tid. Nästa dag tog jag inte på mig en perfekt blus eller pumps. Jag tog mina äldsta jeans och en t-shirt som egentligen var ett sovplagg. Det var den skönaste känslan på månader. Jag tog på en tröja och gick till parken. Adam väntade redan på en bänk. Han bar en sliten skinnjacka och en tjock halsduk. Bredvid honom stod en pappersmugg med kaffe. När han såg mig reste han sig och vinkade. Det var världens normalaste och finaste känsla. Vi promenerade långsamt genom parken. Jag berättade om festen och gästerna. Om alla masker som kallades normalitet i min familj. Adam lyssnade. Ibland nickade han eller ställde en fråga. Mest lät han mig prata tills orden tog slut. Till slut satte vi oss på kajkanten. Solen stod lågt. Kylan gjorde mitt ansikte stelt. Skulle du inte hellre prata med folk som förstår dig? Frågade jag till slut. Adam skakade på huvudet. Folk som förstår mig säger alltid samma saker. Det är tråkigt. Jag var tvungen att le. Vi pratade inte mer. Det var en behaglig, ärlig tystnad. Jag lät blicken glida över vattnet. Jag tänkte mig hur allt mina föräldrar planerat för mig flöt bort med strömmen. På kvällen sa vi hej då vid parkens port. Adam frågade inte om vi skulle ses igen. Jag började skratta. Han visste det bara. Och jag visste det också. Hemma väntade ännu ett samtal från mamma. Jag svarade inte och ett till. Jag lät det ringa tills skärmen blev mörk. 3 dussin sms fyllda av ilska, besvikelse, hot. Det sista var bara ett ord. Snälla. Min tumme svävade över skärmen. Jag visste hur spelet fortsatte nu. Först hot, sedan bön. Mamma hade gjort det till konst. Ändå stack det till när jag läste igen. Hon kunde kräva allt av mig, men inte att jag ger upp mig själv. Inte längre.
Jag svarade inte. Istället öppnade jag fönstret, som om frisk luft kunde hjälpa. Nere körde en bil med öppna rutor förbi, hög musik flöt upp. Folk skrattade på gatan fast det var måndag. Jag hade alltid trott att det riktiga livet börjar senare, efter examen, jobb, bröllop. Men de här människorna bara levde som om de aldrig skrivit på något kontrakt. På natten drömde jag konstiga saker. Mina föräldrar satt i en soffa och bar tunna plastmasker. De sade inget, men deras ögon följde mig. Jag försökte fly, men varje dörr dolde Adam som yngre, skörare, vilse. Jag räckte ut handen, men han drog sig bort. Till slut satt vi vid kajen, såg vattnet och visste inte vilken ström som tog oss. Nästa morgon var mitt huvud tomt. Jag gjorde kaffe, satte mig vid köksbordet och väntade. På vad? På mod, på hunger, på en ny tanke. Till sist tog jag skor på mig och gick ut. Jag gick gatorna runt tills jag hamnade på ett andra café och blev kvar. Mobilen kändes i fickan, närvarande som en andra puls. När jag äntligen tog fram den väntade 5 nya sms från mamma. Jag läste inte klart något. Istället öppnade jag en tom chatt och skrev till Adam: Har du tid idag? Hans svar kom på mindre än 1 minut. Vart vill du? Jag tänkte kort och skrev: Överraska mig. Det dröjde lite, sedan KL 13 vid Skansen-ingången. Jag tar med något. Det var allt. Ingen onödig emoji, ingen extra förklaring. Jag la ifrån mig mobilen och kände mig som om jag köpte en enkel biljett. 5:55 stod jag vid mötesplatsen. Solen hängde snett och utanför Skansen vimlade halva familjer med barnvagnar och färgglada jackor. Adam väntade redan med en papperspåse i handen, jeans, snörskor och en öppen skjorta över T-tröjan. Han vinkade och log. Leendet var annorlunda än igår. Öppnare, lugnare. Jag anade att han utan ord förstod vad jag behövde. Jag sa hej och han räckte mig påsen utan ett ord till. I den låg 2 kebabrullar, fortfarande varma, med stark sås och en liten burk öl. Frukost, sade han. Jag skrattade och såsen droppade på mina fingrar. Vi satt tysta på bänken och såg trafiken. Då sa Adam: Du behöver inte bevisa något för dem längre. Jag vände inte bort blicken. Men jag sa heller inget. Det fanns inget jag kunde svara. Efter en stund frågade jag: Hur är det med din familj? Han rullade lätt med ögonen. Lång historia. Jag har alltid bott ensam. Förutom min sjuka mormor känner ingen mig egentligen. Han tittade förbi mig som om han läste tegelmönstret på husen. Har du aldrig velat höra till? Frågade jag tyst. Adam log. Jo, men jag insåg en dag, det är lättare att vara främmande än att tappa sig själv. Vi pratade inte mer på länge, men tystnaden var annorlunda den här gången. Den var som ett rum där något fick växa istället för att gå sönder. Sen promenerade vi genom storstadens savann, åt glass stående och såg hajar på akvariet. Jag undrade hur det känns att leva i samma blå färg varje dag, men vara fri från förväntningar. Min mamma skulle ha sagt att hajar bara finns för att simma vidare, annars dör de av sin egen stillhet. Jag tänkte däremot att stillhet kanske bara är ett annat ord för fred. När vi stod vid ett gatuhörn på kvällen frågade Adam: Gör du imorgon det de vill? Jag skakade på huvudet. Vet inte än. Han såg länge på mig. Du ser trött ut, sa han. Det är jag med, erkände jag. Då tog han min hand. För första gången, inte av artighet utan av en naturlig impuls. Värmen från hans fingrar överraskade mig. Säg bara till om du vill, sa han. Det var allt. Jag gick hem och tände ingen lampa.
Jag satt vid det öppna fönstret, lyssnade på ljuden nedanför och kände hur mitt hjärta långsamt blev lugnare. Mamma skrev igen. Den här gången ringde hon också. Jag lät det ringa. Hon skulle inte ge sig, men för första gången kände jag att min röst kunde bli högre än hennes. Jag tog ett papper och gjorde en lista. Inga att göra-punkter, utan vad jag verkligen vill. Leva normalt, ljuga mindre, träffa Adam igen. Någon gång inte känna mig främmande i mitt eget liv. Jag lade listan på bordet och visste det var första steget. Jag trodde aldrig att nästa dag kunde förstöra allt, men det gjorde den. Allt började oskyldigt. Jag var i stan för första gången på veckor sugen på ett frisörbesök. Jag ville bara känna hur förändring känns. Jag gick genom gatorna, tog selfies i skyltfönster och köpte en kaffe för dyr och för söt. Min mobil vibrerade hela tiden, men jag ignorerade den. Jag visste att det var mamma. Jag hade bestämt att hon inte skulle få svar idag. Det var tidig eftermiddag när Adam skrev. Jag är nära. Har du lust med en promenad? 5 minuter senare möttes vi framför den gamla saluhallen. Adam stod redan där med en matkasse så full att den nästan brast. Jag log brett. Igen till din mormor. Han log tillbaka och så lyfte kassen som om den höll en guldtacka. Hon äter bara brödet från det här bageriet. Jag tror hon gör det för att reta mig. Vi gick sida vid sida genom bakgatorna. Vi pratade om små saker. Tankar snurrade i mitt huvud som gårdagens akvariefiskar. Jag ville fråga Adam om han ofta tänker på mig eller bara gillar sällskap. Jag vågade inte, rädd att svaret skulle såra mig. Vi stannade vid ett övergångsställe när ljuset blev rött. Adam såg på mig, han vände sig helt mot mig och jag kände hur allvarlig han blev. Jag ville berätta något, sa han. Okej? Han började, men en lastbil körde förbi och avbröt honom. När ljudet dog försvann också ögonblicket. Han skakade på huvudet, log och sa, inte så viktigt. Jag lät det vara. Vi gick vidare och hamnade i ett café som liknade ett vardagsrum. Adam beställde te till sin mormor och kaffe till sig. Jag tog varm choklad, för idag ville jag göra allt som skulle skämma mamma. Adam berättade om skolåren, kortast i klassen, ständiga slagsmål och han lärde sig dölja sina önskningar. Jag kände igen mig starkt och efter 1 timme var vi tvungna att gå. Adams mormor väntade och jag ville inte försena honom. Vi sa hej då utanför kaféet, men denna gång kysste han min kind, snabbt och bestämt. Jag kände kyssen fortfarande när jag gick hem. När jag låste upp lägenheten hörde jag telefonen ringa. Jag ville inte svara, men numret var okänt. Jag svarade. Det var Daniel. Han lät som någon som bitit i en spik. Elisabeth, vi måste prata. Tror inte det, Daniel. Hans röst blev högre, som i en högtalare i halsen. Du har ett problem och det heter Adam Fischer. Jag frös genast. Vad pratar du om? Du vet ingenting om honom. Han gjorde en paus och fortsatte. Han är inte den du tror. Jag ville lägga på, men jag hörde Daniel dra efter andan. Han har suttit i fängelse för bedrägeri och stöld. Är din nya kille fortfarande stolt över det? Eller vet du inte ens om det? Jag mådde illa. Jag ville skrika åt Daniel, men rösten var borta. Jag tror dig inte, pressade jag fram. Du snackar strunt. Daniel skrattade kort och bittert. Fråga honom då. Kanske berättar han för dig. Han lade på. Jag stirrade på mobilen och visste inte om jag skulle skrika eller gråta.
Jag gick nästan som i sömnen in i badrummet, stängde dörren och satte mig på golvet. Det vita kaklet gjorde ont i ögonen. Jag tänkte på Adam, på lättheten som fanns mellan oss och på glasväggen som nu stod där. Jag skrev: kan vi ses? Nu? Han svarade: klart. Var? Jag gav honom min adress. Efter en halvtimme ringde det på dörren. Adam stod i porten. När jag öppnade visste jag att jag ändå ville se honom, oavsett vad Daniel sagt. Vad har hänt? Frågade Adam direkt. Jag lät honom komma in. Han såg sig inte omkring. Han satte sig bara vid köksbordet och väntade. Jag satte mig mitt emot. Jag måste fråga dig något och jag vill ha sanningen. Han nickade. Har du suttit i fängelse? Ett ryck for genom hans ansikte. Sedan sa han: ja, det svartnade för mina ögon. Jag hade väntat att han skulle skratta bort det, men nu visste jag att det stämde. Varför sa du inget? Adam tittade på sina händer som om de var felet. Jag ville att du först skulle se människan i mig, inte det andra som folk ser. Jag visste inte vad jag skulle svara. Han fortsatte. Jag gjorde dumma saker. Inte som de berättar, men inte bättre heller. Jag såg att han skulle berätta allt om jag frågade, men jag visste inte vad jag skulle fråga. Är du farlig? Viskade jag. Han skakade kraftigt på huvudet. Nej, jag ville inte skada någon. Det bara hände, en kedja av dåliga val och rädsla. Jag satt mitt emot honom och visste allt och ändå ingenting. Livet kändes plötsligt dubbelt så svårt, men också dubbelt så verkligt. Jag reste mig och gick till fönstret, rädd att möta hans blick eller att han inte skulle tåla min. Nere passerade människor utan att stanna. Jag tänkte, de ser bara ytan varje dag och kanske är jag värst av alla. Jag trodde alltid att jag såg igenom saker, men nu gapade ett tomrum som skrämde mig. Vill du gå? Frågade Adam. Hans röst var plötsligt så försiktig som jag aldrig hört den. Jag skakade på huvudet. Jag ville att han stannade, även om jag saknade ord. Han reste sig, ställde sig nära vid fönstret, så nära att jag kände hans andning mot kinden. Du kan fråga allt, sade Adam. Om du vill. Jag stod stilla länge. Sedan frågade jag, hur länge? Han ryckte på axlarna som om det var en sorglig saga han berättat för ofta. 4 år, 2 av dem ungdomsfängelse. Jag brast, förlorade allt på en natt och trodde att jag kunde vinna tillbaka det på ett sätt som inte fungerade. Jag såg på honom och ville tro att det verkligen var över. Men jag anade något mer, en skugga i hans ansikte, som om en bit ännu var osagd. Vad var så hemskt att du gjorde det? Han log snett. En kvinna, eller det jag såg i henne. Jag riskerade allt för henne och stod ensam kvar. Jag tänkte att det kunde vara min historia också, bara att mina dumheter var osynliga. Jag hade aldrig riskerat allt för någon. Jag visste inte ens hur man gör. Adam lutade sig mot fönsterkarmen, såg ner på trafiken som på ett akvarium utan glas. Efter det orkade jag inte bevisa något mer. Jag ville bara att någon skulle tro att jag är mer än det som står på ett papper. Jag mötte hans blick. Han talade sanning. Kanske för första gången, inte bara till mig utan överhuvudtaget. Jag visste inte hur jag skulle reagera. Jag föreställde mig mamma nu, handen över munnen, blek av chock, mobilen redan på väg för att sprida skandalen. Jag tänkte på hur lite hennes åsikt betydde just nu. Jag frågade, är du en annan person sedan dess? Han log öppet och nästan sorgset. Jag är båda, han som gjorde det och han som aldrig vill tillbaka. Vi satt länge i tystnad. Ute blev det mörkt och rutorna speglade våra ansikten som ett dubbelt liv. Jag visste att jag någon gång måste be honom gå
eller hålla honom kvar, men jag hade ingen aning om hur man gör. Adam reste sig efter en stund och rättade till skjortan som om han var på ett kontor inför ett möte. Jag går nu, sa han, om du inte vill att jag stannar. Han tog sin jacka och gick långsamt mot dörren. Jag stod fortfarande vid fönstret. Det var nu eller aldrig. Adam, ropade jag innan han öppnade. Han vände sig tyst om. Jag vill att du stannar. Han andades ut, satte sig vid köksbordet igen och sade inget mer. Jag kokade 2 koppar te. Jag visste inte hur man annars fyller en sådan tystnad. Till slut satt vi bara där som vi var. Adam talade om sin mormor, jag om mina föräldrars hotell. Vi pratade om allt, men aldrig mer om det som hänt. Det kändes som ett avtal. Vi är ärliga, men inte grymma. När det blev mörkt ute tände jag ett ljus, inte för romantik utan för värme. Adam tog min hand någon gång och jag lät honom. Jag var rädd och hoppfull samtidigt och för första gången störde det mig inte. Den natten sov jag inte. Adam låg på min soffa och genom det öppna fönstret hörde jag vinden över staden. På morgonen var allt sig likt, men inget var samma. Min väg delades nu i 2. En där jag lyder familjens regler och en där jag bor med Adam och alla fel. Jag skickade mamma ett sms. Ingen förklaring, ingen ursäkt. Bara, jag mår bra. Jag låg vaken till långt in på förmiddagen. Adam sov hopkrupen på soffan. Jag hörde hans lugna andetag, men ibland ryckte hans axlar som om han slogs mot något i drömmen. Kanske hade han samma mardrömmar som jag, men deras namn var bättre gömda. Jag såg hur ljuset i rummet ändrade sig, hur skuggorna växte och krympte när moln kom och solen bröt fram. Jag trodde att ett sms till mamma skulle räcka för en ny start. Så enkelt var det inte. Jag kunde inte fly mina föräldrar, inte ens i drömmen. Där var jag ofta barn igen, stod i hallen och väntade på att rösterna i rummet bredvid skulle tystna. Ibland dog rösterna aldrig, de blev något enormt som slukade allt. Jag bryggde kaffe och ställde kopparna ljudlöst på bordet, som om själva ritualen kunde hålla det osagda borta. Adam gnuggade ögonen, satte sig upp och såg på mig som om han visste att dagen var tyngre än gårdagen. Vi sa nästan ingenting. Jag frågade honom om han ville ha mjölk i kaffet och han skakade på huvudet. Sedan sa jag länge ingenting, för jag visste inte hur jag skulle styra samtalet. Jag ville fråga om han såg sina mardrömmar även vaken, men orden fastnade. Han skulle nog ha sagt ja. Efter ett tag tog jag på en ylletröja, för jag frös trots elementet. Jag satte mig på balkongen och stirrade in mot gården. Nedanför stod en man i träningsoverall och rökte. Han såg ut som om allt var likgiltigt, bara morgonen någon gång tog slut. Adam satte sig bredvid mig utan att fråga om jag ville ha sällskap. Jag drog in den kalla röken fast jag inte röker själv. Jag ville bara känna någonting som inte kom från mig själv. Adam sa ingenting, men i hans blick såg jag att han förstod det jag inte kunde säga. Kanske var det den största skillnaden mot andra jag kände. Han flydde inte när det blev svårt. Vi satt ute länge tills mina fingrar blev domnade. Tillbaka i rummet tog jag mod till mig och vände mig mot honom. Varför berättade du inte direkt vad som hänt? Jag märkte att min röst skakade. Adam såg på mig som om han vetat att frågan skulle komma. Det är inte så lätt, sa han. När du en gång kallas brottsling är du för alltid killen i tidningen. Folk vill inte höra det. De tror ändå vad de vill. Jag sa det. Men jag vill veta vad som hände. Av dig, inte av Daniel, inte från internet. Adam drog efter andan. Han pressade ihop läpparna
och stirrade på golvet som om orden gömde sig mellan klinkerplattorna. Jag var 17. Jag var rädd att jag aldrig skulle komma någonstans. Mina föräldrar var borta, mormor var sjuk och killarna i kvarteret var tuffare än jag någonsin kunde bli. Så kom den där grejen. Han tystnade. Jag väntade. Han fortsatte. Ett inbrott. Inget stort, bara lite pengar. Till slut räckte det inte ens till hyran. Jag vet inte ens vad som var värst, att jag åkte fast eller att jag ens försökte. Han skrattade tyst, utan glädje. Jag sa ingenting. Jag visste att historien inte var slut. Och så fanns det Maria också. Hon var min flickvän. Vi ville sticka, någonstans där ingen kunde hitta oss. Till slut berättade hon allt för polisen, för hon hade mer rädsla än kärlek. Jag kan inte ens vara riktigt arg på henne. Jag frågade, ångrar du det? Jag visste att frågan var för stor för ett ögonblick, men jag var tvungen att ställa den. Adam såg mig rakt i ögonen. Jag vet inte om jag ångrar det jag gjorde, men jag ångrar att de nu bara ser det i mig. Jag nickade. Det var en mening jag förstod, bättre än han kunde ana. Vi satt länge bredvid varandra utan att säga något. Jag hade velat gråta, men jag kunde inte. Istället stirrade jag upp i taket och önskade att någon kunde trycka på en knapp och radera allt som funnits före, inte bara hos Adam utan också hos mig. På kvällen så ringde det på dörren. Jag ryckte till. Jag väntade ingen. Adam stelnade. Jag gick till dörren och tittade genom titthålet. Hjärtat stannade en sekund. Min pappa stod i korridoren, i rock med ett ansikte som en staty. Jag öppnade. Han klev in som om han aldrig förlorat rätten till min lägenhet. Han såg Adam och förstod direkt att det var pojken från festen. Elisabeth, sade han tyst. Jag visste att det nu skulle bli allvar. Vi måste prata, alla tre. Adam reste sig och såg plötsligt ut som 17. Pappa sjönk ner på en stol som ett skydd mot ett angrepp. Han granskade Adam så kallt att jag frös. Jag har hört att du är dömd, sade han. Adam nickade. Det fanns inget att dölja längre. Pappa vände sig mot mig. Och det här är mannen du väljer. Efter din uppfostran, efter allt vi offrat. Jag visste att det nu skulle bli smutsigt. Pappa såg livet som vinst eller skam. Han såg på mig som på en dålig investering. Han drog luft genom näsan och flätade sina händer. Sedan talade han till Adam, stelt som till en kollega som just skulle sparkas. Jag är ärlig, du var pinsam på festen. Ingen förstod varför min dotter behövde visa upp. Han höjde ögonbrynet. En brottsling, vill du förstöra oss? Adam svarade inte. Allt i mig drog ihop sig, men jag kunde inte röra mig. Pappa blev tystare, men orden skar som knivar. Jag har ett testamente, Elisabeth. Allt du ska ärva kan jag ge bort till ett djurhem på 5 minuter. Tänk på det innan du tar med en sådan man igen. Det kändes som en raket startade, men jag var konstigt lugn. Jag visste att jag alltid skulle sluta så här. Han vände sig mot Adam igen. Herr Fischer, jag vill tala med dig ute i hallen. Adam reste sig. Jag ville hålla fast honom, men armen satt fast vid stolsryggen. De gick ut i hallen och trots att jag inte borde höra något nådde dämpade röster genom dörren. Håll dig borta från henne. Jag har mäktiga vänner. Jag kan bevisa vad jag vill. Du är inte den första som tror sig kunna kriga mot min familj. Adam svarade inte. Jag hörde bara ett svagt förstått och sedan tystnad. När Adam kom tillbaka undvek han min blick. Jag visste att han nu skulle gå. Och jag visste att jag inte kunde stoppa honom. Han tog sin jacka, drog den på sig och passerade mig utan att vinka,
utan att le. Pappa stod kvar en sekund i hallen innan han slog igen dörren. Jag blev ensam kvar. Luften i rummet blev plötsligt så tunn att jag trodde jag skulle kvävas. Jag kunde ha följt barndomens reflex, ringt mina föräldrar, bett om ursäkt, dragit mig tillbaka. Men det gick inte längre. Jag hade sett för mycket och sagt för mycket för att simma bakåt nu. Jag satte mig på golvet, ryggen mot elementet och väntade på att någon skulle komma tillbaka. Ingen kom. Jag skrev till Adam. Allt okej? Han svarade inte. Inte den kvällen och inte nästa morgon. Jag gick till jobbet, låtsades som vanligt, men inom mig gapade ett hål jag inte kunde täppa igen. Jag skrev igen, denna gång en lång rad om kaffe, väder, himlen över Stockholm. Även då blev det tyst. Mamma ringde igen. Jag svarade inte. Jag visste att hon nu skulle locka mig, men jag ville inte falla. En vecka senare, när hoppet nästan var borta, låg ett brev i lådan. Skakig handstil, ingen avsändare. Jag öppnade det i trapphuset. Jag klarade inte till lägenheten. Elisabeth, förlåt att jag är borta. Men din pappa har rätt. Jag är inte det du behöver. Jag ville ge dig någonting som inte fanns i din värld, men jag upprepade bara mina egna fel. Jag hoppas du hittar någon som inte gör ditt förflutna till ett slagfält. Jag kommer aldrig att glömma dig. Adam. Jag satte mig på trappan med brevet i handen och lät folk gå förbi. Några tittade, några ignorerade, ingen stannade. Jag visste inte hur det skulle fortsätta. Jag visste bara att jag inte kunde leva så här längre. För första gången hade jag förlorat något som inte bara var status utan en känsla. De nästa dagarna fungerade jag bara. Jag gick till jobbet, pratade lite, åt ännu mindre. På nätterna låg jag vaken och stirrade på ljuset som sipprade genom persiennerna. Jag tänkte på Adam, på det han sagt och på allt som aldrig blivit sagt. Det var någon gång efter midnatt som jag vaknade igen för att mobilen vibrerade svagt. Det var ett nummer jag inte kände. Jag tvekade, sedan svarade jag. Ingen sade något. Bara ett svagt hackigt andetag i andra änden. Jag sa, hallå? Fortfarande inget svar. Bara ett svagt hackigt brus som om någon stod ute i vinden. Sedan bröt samtalet. Jag satt länge i mörkret och undrade om det var Adam eller bara ett tekniskt fel. Kanske kommer något i mitt liv alltid tillbaka hur mycket jag än försöker stöta bort det. Jag svarade inte, jag sov inte, jag kände ingenting. Efter några dagar bestämde jag mig för att åka till Adams mormor. Hon bodde i ett gammalt hyreshus på bottenvåningen. Numret hittade jag via hans profil på nätet. Jag visste hur galet det var, men jag visste också att jag aldrig skulle få svar annars. Korridoren luktade kol och tvättmedel. Jag knackade på dörren. En gammal kvinna öppnade, liten och silverhårig, i en tröja med blommor. Hon såg på mig som om hon väntat mig. Är du Elisabeth? Frågade hon. Jag nickade, överrumplad, när hon gjorde te åt mig som jag inte kunde tacka nej till. Det lilla vardagsrummet luktade krukväxter och vaniljsocker. Hon hette fru Fischer, men insisterade på att jag skulle kalla henne mormor direkt. Hon sköt fram muggen och sade, Adam har berättat om dig och att du vet lite om honom. Jag satte nästan teet i halsen. Har han sagt varför han är borta? Hon log sorgset, som om hon ville smeka mig, men hennes händer låg kvar på bordet. Mitt barnbarn har gjort fel, ja. Men han är ingen dålig människa. Han tänker alltid på vad andra tycker. Han ville aldrig att du skulle känna att du förlorar med någon som honom. Hennes röst var mjuk, men inte svag. Jag visste inte vad jag skulle säga.
Istället stirrade jag på hennes händer, de blå ådrorna och de fina ärren. Jag vet allt om honom, även det där med fängelset. Det stod ju i alla tidningar då. Hon ryckte på axlarna. Och vet du vad? Det var ännu värre innan allt det där hände. Du anar inte hur det känns att tro att man är värdelös. Kanske visste jag det ändå, men jag vågade inte säga det. Mormor tog en klunk te och fortsatte. Adams mamma var min dotter. Hon lämnade honom tidigt. Hon torkade näsan med tröjärmen. Han har alltid varit annorlunda. Känslig, men också arg på världen. Jag försökte göra allt rätt, men en pojke som han vill till slut slåss själv. Och då gör han fel val. Hon såg på mig som om jag borde förstå nu. Jag försökte nicka, men huvudet var fullt av röster. Jag hade sett på Adam som ett projekt. Någon jag kunde rädda för att känna mig bättre. Hon lutade sig fram. Han har aldrig sagt hur svårt det var, eller hur. Jag skakade på huvudet. Mormor log snett. Han hade vänner en gång. Bra sådana. Men de sålde honom när det blev trångt, som det ofta blir. Och när han kom ut ville ingen ha med honom att göra. Bara jag. Jag sa det till honom. En dag kommer någon som ser att du är mer än ditt misstag. Jag svalde. Darrningen i halsen gick knappt att dölja. Hon sköt koppen åt sidan och lade sin hand på min. Huden kändes tunn som papper. Tänk dig att alla ser på dig som på ett djur. Eller som om du bar på en smitta. Jag kände hur ögonen sved. Jag hade aldrig sett allt detta. I min värld föll ingen på riktigt. I alla fall inte så djupt. Fel sopades bort, om så med pengar. Elisabeth. Hon uttalade mitt namn som om det var helt nytt. Om du verkligen tycker om honom, lyssna på ditt hjärta. Inte på folk som inte vet vad rädsla är. Jag vet inte hur länge vi satt så. Till slut kramade jag henne och hon doftade lavendel. Jag lovade att hitta Adam och hon nickade som om hon redan visste det. När jag kom ut på gatan var jag ännu mer förvirrad än förut. Jag gick utan mål tills jag stannade vid en kiosk. Jag köpte en cola och ett gammalt korsordshäfte bara för att ha något i handen. Telefonen vibrerade. Mamma, för 20:e gången. Jag svepte bort meddelandena. Jag visste vad jag måste göra. Jag måste hitta Adam. Inte för att rädda honom, utan för att jag äntligen förstod hur man kämpar för någon som inte ber om hjälp. Jag letade där han alltid brukade vara, vid fontänen i parken. Bänken var tom, men ett litet papper låg på ryggstödet. Med bläck stod: är vid floden, måste tänka. Jag sprang nästan hela vägen, över övergången, förbi korvkioskerna, ända till Mälarens kant. Han satt där, fötterna nästan i vattnet, så djupt i tankar att han såg mig först när jag stod bredvid honom. Han lyfte blicken och ansiktet var inte en tidningsbild utan en människa som burit för mycket. Jag satte mig bredvid honom och vi sade inget på länge. Då sa Adam: jag vill att du skulle ha något bättre. Någon som inte ständigt är rädd att förlora allt. Jag tog hans hand. Jag är rädd för att känna ingenting, Adam. Att sluta som mina föräldrar. Jag försöker hellre med någon som vet hur livet kan göra ont. Han såg på mig som om jag gett honom en gåva. Vi satt kvar tills det blev mörkt. Långt borta hördes klubbmusik och ljusen på vattnet var som små löften som ingen behöver hålla. Jag visste inte hur framtiden såg ut. Men för första gången ville jag veta. Samma natt skrev jag ett mejl till mamma, inte ett sms. Jag skrev att jag själv väljer nu. Att jag älskar Adam.
att jag inte vill leva på en lista utan i mitt eget liv. Hon svarade aldrig. Det var märkligt hur livet kunde ändras när man vågade stänga en dörr. Jag stannade i Stockholm bara några månader till. Adam och jag fick jobb vid Östersjön, i en liten ort som ingen kände till. Han arbetade i ett växthus, jag i en bokhandel. Det var inget liv från glansiga tidningar, men det var det första som kändes som mitt. Vi hyrde en lägenhet med utsikt över vattnet. De första nätterna sov jag inte, vågornas brus var nytt. Men till sist förstod jag att ljudet inte var farligt, utan ett tecken på att något alltid finns kvar. I början vandrade Adam ofta omkring. Han gick längs stranden eller satt timmar på balkongen med en gammal gitarr från loppis. Ibland spelade han sånger jag inte kände och jag lyssnade även när han trodde att jag sov. Jag skrev ibland till mamma, först mejl, sedan brev. Inga svar kom. Kanske hade hon verkligen skänkt allt till ett djurhem. Kanske var det bäst så. Pappa ringde aldrig igen. Jag saknade dem inte, bara ibland när regnet föll och jag kände att en del av mig fortfarande stod i hallen och väntade på röster. Adam och jag talade sällan om det som hänt. Vi hade en tyst överenskommelse. Allt som gjorde ont fick stanna i det förflutna. Vi byggde vår framtid dag för dag av små saker. Baka bröd, sortera böcker, lösa svåra korsord tillsammans. En dag frågade Adam om jag ville ha barn. Jag hade alltid trott att jag inte skulle bli en bra mamma. Men när tanken växte i mig kände jag mindre rädsla än väntat. Kanske för att jag visste vad jag ville göra annorlunda. Saker jag aldrig skulle säga, du är mig något skyldig. Saker jag alltid skulle säga, du duger som du är. Vi planerade att gifta oss. Inte stort, bara för oss. Jag beställde klänningen själv på nätet. Den kom för kort och för genomskinlig och jag bara skrattade. Vi gifte oss barfota på stranden. Vigselförrättaren kom från grannbyn och Adams kostym kom från second hand. Det fanns ingen tårta, bara nybakade frallor och kaffe i termosmuggar. Det var den bästa dagen i mitt liv. Ibland tänkte jag på Daniel, hur han skulle ha reagerat om han sett mig nu, lycklig men utan glitter. Kanske hade han skrattat, kanske hade han gråtit. Det spelade ingen roll för mig. Jag tänkte på mamma och breven som aldrig besvarades. Jag visste att det kapitlet var slut. Jag ville bjuda henne på bröd och visa hur lite som mättar. Men en mur skulle alltid stå mellan oss. Adam var den bästa människa jag träffat. Inte perfekt, men äkta. När jag grubblade för mycket satte han sig bredvid mig och tog min hand. Då frågade han, tror du att det finns ett liv efter detta? Jag svarade, ingen aning, men jag hoppas det blir lika lugnt som nu. På vintern var havet hårt och luften doftade salt och vedrök. Vi tog långa promenader och kunde vara tysta i timmar. Jag hade lärt mig att kärlek inte måste vara högljudd. Den var som tickandet från den gamla köksklockan. Alltid där, även när man inte lyssnar. Mitt hjärta hade aldrig slagit så snabbt som den natten. Då berättade jag för Adam om min rädsla att en dag dras tillbaka till mina föräldrars värld. Han höll om mig och hans händer darrade lite som om han ville säga, jag förstår dig. Och det räckte. Så småningom fick vi en dotter. Hon hade Adams bruna ögon och min envishet. Jag kallade henne Anna efter en figur i en bok. Ingen av mor- eller farföräldrarna hälsade någonsin på. Det störde mig inte. Vi byggde vårt eget hem, utan arv, utan släktplikt, bara med det vi hade. Jag märkte hur jag allt mer blev den jag ville vara. Den gamla rädslan att någon skulle kräva mig tillbaka kom allt mer sällan.
Jag skrev listor över vad jag inte ville bli. Vid dagens slut stod alltid: jag har följt mitt hjärta och det var rätt. Ibland undrade jag hur mamma skulle se på mitt liv om hon kunde se det. Jag tror att hon inte skulle ha förstått, men det var okej. Till slut förstod jag att inte alla historier behöver ett lyckligt slut. Vissa behöver bara en början som inte är en lögn. Jag vet inte om jag skulle göra allt igen, men jag har lärt mig att det lönar sig att lita på sitt eget hjärta. Alltid.